Hej och välkommen till mig. Om ni tycker att jag verkar lite gladare idag så är det min födelsedag idag. Jag fyller faktiskt jämnt idag kan man säga. Så jag tänkte jag skulle testa den här mer. Jag var och köpte den på Citygross igår. Golden Ale energidricka. Den här kostar bara 6 kronor. Så att ja. Man kunde köpa 2 för 12 så då köpte jag 2 för 12. Den här är på 250 ml, det ser ni där. Jag tänkte jag tar den här istället för kaffe för jag ska snart gå på jobba nämligen. Så att jag vill gärna ha i mig någonting så jag blir lite piggare. Jag har knappt kunnat sova i natt. På grund av lite saker som hände i natt. Så jag är lite trött även om jag verkar lite uppåt just nu. Jag har ju typ ADD. Så att om det inte är alla som visste om det så vet ni det här nu. Och ADD-personer och ADHD-personer är ju inte riktigt samma sak. Jag har ju min impulsivitet inåt. En ADHD-person har ju den utåt ställe. Så att ja, det är väl ungefär den större skillnaden. Så. Men jag ska ta och testa den här nu. Här luktar det ungefär som Red Bull skulle jag kunna säga. Jag tar och smakar på den. Oj vad den här var söt. Jag fick ge mig en knackemacka för ett tag sedan. Så att allting är så himla sött på morgonen. Med en sån här då. Så det blir lite konstigt i mun liksom. När det blir så mycket socker på en gång. Nej men vad ska jag säga om den här. Den här var god. Den här var väldigt god. Eftersmaken var kanske något vattnig. Men annars är den väl helt okej kan jag tycka så liksom. En väldigt, väldigt fin burk ändå. Jag tycker att de har lyckats väldigt bra, de har som gjort den här. Och jag tycker 250 liter burkarna är mycket lättare att dricka än att dricka en ursäkta, än att dricka liksom 500 milliliter burkar. För det tar liksom över en timme för mig att dricka det. Det här kanske tar 20 minuter, 30 minuter. Eftersom jag inte får dricka så snabbt. Men hoppas att ni tyckte om den här videon. Så får vi ha det så bra idag allihopa. Hej då.